Nu är alla snökanoner helt avstängda på Romalpin. Vi har tillverkat all snö vi kommer behöva för den här vintersäsongen. Och vi har aldrig haft så stor mängd snö någonsin tidigare. Alla våra fempistmaskiner jobbar dygnet runt för att öppna upp så många backar som möjligt så snabbt som möjligt. Redan nu på lördag den 11 december så har vi skidpremiär. 2 veckor tidigare än planerat. Då har vi 7 nerfarter och 6 liftar öppna. Kika gärna på hemsidan vilka det är och följ även när vi öppnar upp flera. Vi vill påminna alla skidsugna om att boka skipass. Vi fortsätter ett lyckat upplägg från förra säsongen med maxbegränsning. Och därför måste alla förboka innan ankomst. Just nu har vi snöfall i luften och vi väntar ännu mera på fredagen. Det här möjliggör ju fantastiska skidförhållanden redan på premiärhelgen. Vi ses på lördag!